hållet. Eller att du åtminstone är på någon av vägarna där han körde. Typ så. Vidangen. Ja, nu är det så. Ja, men håll på och skit i det där, nu kör det bara. Kom ihåg, var försiktig. Kontrollera omgivningen. Vet du jag? I have a major rape mode in here. Trots att vi inte är sponsrade av Ford så kör vi Ranger Raptor. Yes. Raprot. Rancher Raptor. Ja. Nu kan vi köra upp i backen. Jag har kört Ford Scorpio här. Repalacken. Har ni det? Nej, jag har kört i Jeep Cherokee jättemycket. Jag har ju kört runt den här banan med Ford Scorpio. Jag funderar på om vi ska köra upp här. Har vi en lutningsindikator? 10 grader, 11 grader, 12, 13. 15 grader. Incline. Incline. Oj, oj, oj. 20 grader slut. Käppligt. Låter som att det är någon som är ute och kör Köln 6 här. Ja, men... Jag behöver ta mer än Ja, men 2 km i timmen nu då. Rulla ner nu då. Jag har du kameran här, ser. Jag åker lite vänster. Ja. Vidrigt. Det är bara släpp bromsen. Släpp bromsen. Jag behöver inte röra den. Ta bort Nej, men jag foten. håller den i beredskap. Nej, du behöver inte. Det gör det själv. Bara löser det. Som Fordar oftast gör. Precis. Sa ingen någonsin. Det här är äkta cowboyfasoner. Känner du Theo? Nej. Inte meta då. Vad gjorde du nu? Vad var det där för varningssignal? Han håller på att dra i spaken. Kliver av bilen efter. Det är så här de här bilarna kan göra. Without no problems. Var det inte av den här anledningen du köpte Succa? Jo, men varför gör... Åh jävlar, varför gör jag aldrig det? Ja, men inte vet jag. Kör! Kör! Ja. Då får du in här och backa upp liksom. Kan du stå still där en stund Petter, så får jag ta lite bilder här. Ja, så. Inga problem. Jävlar vad högt då. Sätter man fast de här. Sätter oss i när det är uppförsbacke. Nu. Tack. Meta. Mäta. Ford-tuta också. Låter precis som en Scorpio. Ja, det är ju en Scorpio. Den varvar ju som en Scorpio också. 5,5. Ja. Nu ska vi se. Ja, men vi kanske får hjälpa till lite. Jag får vända där nere. Precis. Säkert fortfarande väg. Flexibel kaross. Det kan man ju påstå. Lägger bromsvagn här fortfarande. Stötdämpare. Many car parts in the woods. Synd att inte emblemen var kvar. Undrar vad fan som har hänt här. Hur det blev så här. Panhardstag är kvar i alla fall. Usch, den luktar illa den här Petter. Gick rätt in i den. Usch. Ja. Proud. Ja, de lär ju ha studsat upp här och bara voltat med bilen. Ja, det ligger ingen kvar i alla fall. Det var ju tur det. Man vet aldrig, min farsa kanske är inblandad i det. Där hänger list. Fan, känner ni vad varmt där? Ja, det är underbart. Summertime sadness. Ja, men så där har du sagt förr. Nej, det är det inte. Nej, inte med tanke på det här. Inte med tanke på det här. Kommer det väl en cross och landa. Triangles.
Pringles. Yes, Pringles chips. Det är otroligt ändå hur fruktansvärt kul det kan vara att köra en bil. 5 kilometer i timmen. Ja, Ja. låter det knak. Oj, oj, oj. Vänta. Ja. Jag får inte långt upp i morotsrymd. Living the dream. Det ser ju så jävla mjäkigt ut. Men det är inte. Något mjäkigt. Det är fruktansvärt bra det här. Vad blir det då? Schimpansbricka på pizzerian sen. Minst. Tallrik. Jag har inte rättigheterna till den här sången. Är det main road till La Pizza del Grande? Ja, det går inte snabbt men det går ju framåt. Saflicka. Så jävla nice att ha kameran. Skitnice egenskap att ha. Precis. När man är med nosen uppe i skyn. Ja. Nu ska jag sätta sig på lämmen. Jag sätter mig på lämmen. Ja. Sätter du på lämmen? Vad gör du? Och du får köra fram lite till. Ja. Tack. Låter ju precis som en Scorpio. Ja, det är ju Scorpio. Den varvar ju som en Scorpio också. Vad är det som är fel? Den ligger ganska tajt på högersidan. Det är bra, men jag ska vika mer hit. Jag kör lite så. Jag skulle ha kört vänster, ja. Vänt dit. Ja, men så han inte glider ner i hålet. Ja, rakt på nu. Är hjul i luften då? Nej, den är. Nästan va? Jävlar, Nej, det fjädrar ur satan. Nisse, bild. Foto. Jävlar vad den fjädrar ur då, gosse. Det är bra det. Good offroad egenskaps. Ja, men där är vägen. Hur många gånger har inte jag sagt det är bara här så Ja. kommer man ut på vägen. Kanske Ja. Och så 20, bara, ja. 20 000 gånger. Jag har ju haft rätt, det har varit en väg. Ja, så är det. Och så har jag kommit hem vid midnatt. Ja. Men du har haft kul. I Hofors, i Gävle, i Upplands län. Men om vi inte hade gjort det, då hade du inte kommit ihåg de dagarna. För då hade du suttit hemma och geggat bara. Så är det, absolut. Livet ger och livet tar. Det var ju hyggligt kört det där, grabben. Det är en ny och fräsch bil bara som man inte vågar kötta på honom. Ja, precis. Annars hade man ju varit här 10 gånger om nu. Hej. Här brukar jag få höra, här får man inte vara, det här är en krossgrop. Nej, det är fucking... Det är, vänta, är det här bort? Nej, vad fan är det här? Vad är det för grill? Vad är det för grill? Om du ta ut grillen. Men det är en side grill va? Jaha. Järndörr. Låter precis som en Köln 6a. Fy fan vad magiskt den är på sånt här underlag. På besikta. Pizzasallader, kebab, hamburgare. Jävlar. Vad gör du? Filmatiserar. Svårätligt. Så är Det var den då. det. Drop the knife. Petter kan inte ens hålla i besticken, så svårätet är det. Så är det. Svårt. Ja, vi ska kolla måtten. Vad vill du se för mått idag, Theo? Kanske vill du se grenrör ladd temperature? Nej, det står faktiskt grenrör laddtemperaturer. Men då har du ju wide angle framför. kameran. Vid ankelkamera i fram. Ja. Jag bara titta i entertainment-skärmen så såg jag. Måste det mansknuffas? Ja, MK. Nej, nu ska Theo tömma sig. Sen ska vi åka och jämföra storlekar. Med en god lyssnares och tittares Chevrolet Recaro. Precis som min penismojäng. Rött läder. Och så min stjärt efter jag har blekt den med... Åh jävlar vad rädd är du? Vad i helvete är det där? Tillhör Katarina i alla fall. Ska vi vara rädda om. Ja. Har du sett det? Ja, salongtouch. Hej då.
Jag återkommer när vi är och jämför storlekar. Svårkörd. Jävligt. Nice. Sjukt svårkörd. Ja. Inte stor i alla fall. Nej, nu. Perspektiv. Alltså har den här haft långflock. Ja. Ja, det är det som tar den. Men kolla på hytten. Ja. Biff. Ja. Och från där. Huven, bredheten. Ja, visst. Ja, det där funkar ju alltid. Bra mätmetod. Ja, den här är lite bred. Oj. Skevan. TBI'n kungen. Ta med nästan. Ja. Dödsfläkt. Sträck din hand alltså. Den här slangen. Ja. Läcker den. Motoroljesyrningen. Ja. Läcker? Nej, den är ju uppkopplad. Jag har fått lösa. Ja, titta, jag kan lysa här borta. De visste ju att det skulle skitas efter vägen. Ja, det ser jag här. Det är så jävla genialiskt. Klart vill ha en lampa med 2 meter sladd. Ja. Vet vad det är? Ja. Nu klipper jag ihop det här.